I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Nåd och frid från Gud vår far och Herren Jesus Kristus var med er alla. Vi inleder vår andakt med att sjunga från psalmboken, psalm 29b. 29b. Lär känna Gud. Lär känna Gud. Det är lätt att bli avtrubbad och lite blasé. Lär känna Gud. Tänk efter. Själva tanken på att Gud upphöjd över himmel och jord, som finns till av evighet, han är allsmäktig, att du kan lära känna honom. Det är helt övermäktigt att ta in. Du kan för all del på sätt och vis lära känna Storbritanniens drottning Elizabeth. Du kan läsa om henne, du kan titta på en Netflix-serie eller på annat sätt lära känna henne. Men när vi talar om att lära känna Gud, så stannar jag ju inte vid det. Det fantastiska och det som är så svårt att ta in är att Gud vill lära känna dig. Ja, hur då? Hur sker då det? Vi kan studera, vi kan läsa Bibeln, vi kan be, vi kan fira gudstjänst, men finns där ytterligare någonting mer? Att lära känna Gud. En text i Jeremia bok som i sommar har talat starkt till mig är från kapitel 24. Där berättas om hur Israels folk verkligen befinner sig på botten. Landet är ockuperat, intaget, Jerusalem är skövlat, nerbränt. En stor del av befolkningen har förts till Babylon i exil. Och Gud låter då Jeremia se en syn. Han ser två korgar med fikon, en korg med goda fikon och en korg med dåliga fikon. Och jag läser, så säger Herren Israels Gud. Liksom jag ser på dessa goda fikon ser jag med välvilja på dem som förts bort från Juda, de som jag förvisat härifrån till Kaldén. Jag ska vaka över dem med välvilja och föra dem tillbaka till detta land. Jag ska bygga upp dem, inte bryta ner.
Jag ska plantera dem, inte rycka upp. Jag ska ge dem förmågan att lära känna mig och förstå att jag är Herren. De ska vara mitt folk och jag ska vara deras Gud när de återvänder till mig av hela sitt hjärta. Jag ska ge dem förmågan att lära känna mig och förstå att jag är Herren. Min bön för mina barn. Gud, ge dem förmågan att lära känna dig. Och det är min bön för människor som jag träffar. Gud, ge dem förmågan att lära känna dig. Och det är min bön för mig själv. Gud, ge mig förmågan att lära känna dig och förstå att du är Herren. Låt det få vara en bön för vår församling och det år som ligger, det arbetsår som ligger framför oss. Gud, ge oss förmågan att lära känna dig och förstå att du är Herren. Amen. Vi ber. Tack Gud för denna dag. Tack för att du är vår Gud. Tack för att du är Herre över himmel och jord, men tack för att du också är här nära oss var och en. Och vi ber, kom helige ande, var med oss denna dag. Och vi ber, ge oss förmågan att lära känna dig och förstå att du är den du är. I Jesu namn. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så avslutar vi den här delen med en sång.